peça no peixe. Peixe dark. Vad anser du? Va? Vad tror du är bättre? Ja, det här är ingen lek, Ulf. Nej, men jag kunde ha kört fast under mig. Jag säger, när du väl kommer härifrån, det är bara... Va? Oj, ja. Man kanske inte skulle ha tagit den. Va? Du måste nästan försöka komma efter mig. Oj. Jag ordnar inte riktigt nu. Men lite. Men sen när du kommer ut här, då är det bara du gasar. Jag tror om vi kommer ifrån så kör vi tillbaks. Jo. Ja, men jag tänkte vi gör en urballe här bara. Ja. Det här är ganska glest. Då ska vi prova att köra. Nu tror du är lös nu. Det är inte så säkert. Men sen här, nu har det bara sen... Men kör fram bara lite först. Vad du kör fram inne? Ja, så vi ser att du är lös. Så långt det här. Gör. Ja. Men då får du hålla framför mig då. Ja. Ja, gör ett spår då. Kör tillbaka då. Ja, kör en rusväng och så ut igen. Ja. Så tvär och så tillbaks. Kör. Kör då. Come on.
heller det inte snart. Oj.